Chateau Sexton eller Chateau 54. Räntesatsen på ett bankkonto är 4%. Vad blir den nya räntesatsen om den höjs med 1 procentenhet, sänks med 0,5 procentenheter? Ja, vad blir det då? Ska vi ta A? Så har vi 4% och höjs den med 1 procentenhet. Så blir det 5%. B. 4% fortfarande, men nu sänks den med 0,5 procentenheter. Så har jag 3,5%.